Jag åkte ner till Västbanken nu, Palestina. Och jag spenderade drygt 3 veckor där. Och varför jag åkte ner var för att stötta palestinierna på det sätt jag kan. Och det jag gjorde var att jag åkte ner med ISM, International Solidarity Movement, som skickar aktivister som gör någonting som heter protective presence, alltså att man har en beskyddande närvaro. Så jag följde med palestinier i deras vardag helt enkelt för att minska risken för dem att bli utsatta för kränkningar av olika slag av israeler. Jag fick se en hel del där nere av de kränkningarna. Den israeliska staten behandlar palestinierna som andra klassens människor. Palestinierna har liksom inga mänskliga rättigheter. Och det tycker jag är så sjukt. Och det gör mig så arg. Och så förtvivlad. Och det är svårt att veta vad man kan göra. Jag valde att åka ner till Palestina och försöka hjälpa till på plats. Och det var en upplevelse. Jag rekommenderar fler att göra det.